Wow, vad långt ute ni två är. Not really. Snacka always goes deep. Okej, när jag säger till Jens, Ea och så flashar in Ulta och så nästa. Okej. Okej, nu. Ea flash. Okej. Ja, det där är släppet. Det är så kändigt. Holy shit, man. Vi har nått en fett punkt då. Alltså gameplay 0 av 10. Enjoyment 5 av 10.